Nobelpriset i fysik 2019 gick till tre personer. En halvan av priset gick James Peebles för hans teoretiska upptäckter inom fysikalisk kosmologi. Och den andra halvan delades mellan Michel Mayor och Didier Queloz för deras upptäckte av en planet kring en stjärna av solens typ. Den första halvan, den som gick till Peebles för kosmologi, den handlar om att han har förstått att man kan använda fysik för att begripa universums utveckling i stora drag och framförallt det tidigaste universum, hur det var i början, när universum kanske var någon sekund år gammalt och bestod av en väldigt het gas, 10 miljarder grader varm, tät som vatten men fortfarande gas, av partiklar som neutroner och protoner och dessutom väldigt mycket fotoner, ljuspartiklar. Och det visar sig att det bara är sådär 5% av universums material som är vanlig materia, sånt som vi själva består av och som jorden består av, stjärnorna och galaxerna. Medan 5 gånger mer är mörk materia, någonting som vi inte vet vad det är. Det andra halvan av priset, det gick för upptäckten av en planet utanför vårt solsystem. En planet som går i bana omkring en stjärna i Pegasus stjärnbild. En stjärna som ligger 50 ljusår bort ungefär. Det var den första exoplaneten, den första planeten utanför solsystemet som man fann, som gick runt en solliknande stjärna. Sådana planeter är alltså vanliga, mycket vanligare än man hade tänkt sig. Det kanske finns 100 miljarder sådana här planeter bara i vår galax Vintergatan. Och många av de här planeterna tycks också vara ungefär som jorden. Jordliknande, som det heter, stenplaneter. Hur speciellt är vårt planetsystem? Ja, det vet vi inte. Men det är alldeles klart att genom att undersöka fler planetsystem och fler planeter kan vi bättre förstå vad vi själva har för en värld som vi bor i. Hur speciell är den egentligen? Eller är vi inte alls ensamma? Har vi andra system där ute som påminner om oss? Har vi andra varelser där ute som påminner om oss?